matchen slutar med Nico Freik och Gais 1-0. Börja med Patriks reflektioner om matchen, synpunkter, tankar, idéer. Först får vi gratulera Pablo och Frey. Jag tycker första 25-30 är bra. Sen gör vi väldigt svaga 15 minuter innan vi går in i paus, där vi blir väldigt vi kommer i något enmanspress där vi låter Frey spela boll, och då vet vi att de är skickliga på det här konstgräset, så är de skickliga och flytta boll och får inte ordning på det. Men sen gör vi en liten justering i andra där vi ändå kliver lite högre upp och vinner bollen, mycket mer intressanta lägen. Och tycker att vi har första kvarten 20 har vi tillräckligt med lägen för att göra mål, och vi har också tillräckligt med lägen i andra halvlek för att göra mål, så vi borde fått in något mål. Sen gör deras målvakt 2 jätteräddningar och grattis till de räddningar, men vi bör ändå tycker jag få in någon boll på de chanserna vi skapar. Men vi har haft problem hela året tyvärr, det håller i sig. Jag hoppas verkligen att det släpper snart, gärna på tisdag nu då. Men så sur förlust. Jag kände ändå att vi skulle åka ifrån med en bra resultat, men tyvärr, prestationen är väl tillräckligt bra för att få med sig poäng, men gör man ingen mål och motståndaren gör ett mål så är det tufft. Du nämnde konstgräset här, ni har ju naturgräs normalt sett. Har ni tränat på konstgräs? Skulle du vara förberedda? Eller? Ja, det gör vi ju såklart. Ska jag inte lägga någon vikt med konstgräs. Jag bara med att Frej är väldigt skicklig på sitt konstgräs och det är upp till oss att hantera det, så det är liksom ingen ursäkt sådär, men vi vet att det är ett bollskickligt lag med många duktiga bollspelare, och ger vi dem lite tid så är de skickliga. Det gjorde vi egentligen sista kvarten i första halvlek, sen tycker jag ändå vi justerar rätt så mycket så vi kommer närmare i andra halvlek och vinner lite mer bollintressanta lägen som ändå fick effekt i det i alla fall, men tyvärr inga mål då. Pablo, andra raka. Ja, jag börjar med att tacka så mycket. Jag känner att det är två halvlekar som ser liknande ut sett till början av halvlekarna, där Guy sätter en väldigt tydlig och hög press. Vi blir lite inte skärrade, men vi blir lite stillastående och vet inte riktigt hur vi ska lösa det, fast vi har vetat om hur de har tänkt att spela på ett ungefär. Men när vi väl kommer in i det så känner vi att vi har de ytorna vi vill spela i, och vi får också återerövringsspelet att fungera väldigt bra. Vi vinner tillbaks boll väldigt högt upp bland och kan börja anfalla igen, och det fortsätter så lite i slutet av framförallt första halvlek. Kommer vi ut till andra och så är det lite samma visa igen. Vi får inte riktigt bett på dem, och vi varken i pressspelet eller när vi har boll. Men vi gör en väldigt bra arbetsinsats istället. Det är klart de skapar ett par chanser. Vi har ett par omställningar som jag tycker vi kan utnyttja mycket bättre, som kunde ha avgjort matchen mycket tidigare. Annars är det, målet är en bra prestation utav Leo. Samtidigt så är det det kollektiva jag vill lyfta fram, för det är vad vi har bestämt oss för de här matchen, att vara lojala mot varandra, lojala mot matchplanen, och jag tycker grabbarna ska ha en jävla stor eloge för det idag. Så väldigt glad och stolt över grabbarna. Då nämner vi på läktaren, håller nog med matchbilden som du beskriver. Det var ni som hade första 25 och sen tog ni tillbaka. En bra match, kul match att se faktiskt. Vi har ingen journalister som vill ställa frågor. Nästa match har du tisdag. Vilka mot är det? Då är det ÖIS, då är det derby. Det är derby, oj. Ja. ÖIS vann väl idag, tror jag. Oj, jag vet inte, jag har inte hunnit kolla det. Okej. Och ni, Pablo, onsdag.
Onsdag, det derby det med kan man väl säga, mot Bromma pojkarna på Grimsta. Men nu ska vi få njuta av den här segern. Jag sa det efter förra matchen att man är såklart väldigt glad, men det blir också en lättnadskänsla. Och idag kunde redan i omklädningsrummet känna att det var mycket mer glädje än lättnad idag. Så att vi trummar på. Vi har sagt att vi ska klara det, så ska vi klara det på vårt eget sätt att se på fotboll. Okej, grabbar, stort tack. En bra resa hem nu i ordning och reda så att det händer någonting. Nu ska köra nu direkt med bussen, eller? Okej, tack så mycket, grabbar.